Hejsan, alla glada och icke glada. Nu vill jag bara säga några välvalda ord. Och det är att den där jävla Kjell Bergqvist som är så hatisk mot SD och gömmer sig i Thailand för det mesta. Jag säger bara det. Jag önskar att du blir tvingad att bo i ett utsatt område. Och en sak till. Du kan fara så långt åt helvete du någonsin kan. Du lever inte i verkligheten. Fy fan för en sån jävla individ för dig. Hur kändes det då, Kjell Bergqvist? Va? Hoppas du hör och ser. Och tar en tankeställare. Om hur vidrig du är. Usch, hycklare. Okej. Ha det så bra. Nu fick jag sagt det jag ville om dig.